Her står jeg og venter iblant på kveldene, når fisken kommer fersk ifrån rett over der i Helnesund og Steigen der. Der kjøper jeg fisk ifrån. Nå sitter vi i barndomshemmet til Knut Hamsun. For 2 år siden så tog jeg over som kafé- og butiksleder på Hamsunsenteret. Vi började med at gå i bunn med maten først. Vi skulle knyta an Hamsunsenteret med maten, med litteraturen. Vi tog bort fetaosten, vi tog bort baguetter. Vi fokuserar på det nordnorska och knyter an maträtterna med litteraturen. Det var för 2 år sedan. Och nu så uppenbarar det sig mer saker hur viktigt det är att vi ska ta itu med det lokala. Att verkligen bruka lokala producenter så mycket som det bara går. Av den enkla saken att för att få folk till att bo kvar i distrikten där vi befinner oss så må vi hjälpa varandra så vi tillsammans blir starka. Så därför brukar vi äggen och mjölken härifrån. Jag har en annan sak. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ha en rökt torsk. Ett exempel på hur viktigt det är att folk bor här och lagrar saker. För den rökta torsken var väldigt svår att få tag i. Även att det finns väldigt mycket torsk här så är det väldigt svårt att få tag i närproducerad rökt torsk. Den har antingen varit i Oslo eller i Ålesund eller i värsta fall Kina och packas om innan den kommer tillbaks till Hamsunsenteret. Bara en sån sak att man desto mer folk brukar lokala produkter, att du behöver inte åka till Oslo för att röka fisken. Det finns faktiskt folk som äter mat här uppe också. Och marken behöver inte gro igen, den kan faktiskt börja att brukas igen. Och det tror jag är vårat mål nu. Bruka lokala producenter.